Hej, välkommen tillbaka. Det här blir... Varför lyckas jag alltid vrida kameran lite? Det här är en uppdatering i mitt projekt Samples and More. Och ni som har sett det här förut vet att jag drar lite nya... Provförpackningar av olika kategorier. Och att jag jobbar på mina nagellack, mina läppprodukter och mina singelögonskuggor också. Inte för att göra slut på, utan för att prova igenom hela mitt sortiment, höll jag på att säga. Men allt som jag har, helt enkelt. Och den här gången så har jag redan dragit produkterna i min engelska version. Så nu kommer jag bara visa hur det har gått sen sist och vad jag har dragit den här gången. Då ska vi se vad vi ska börja med. Då tar vi nog den ordningen som jag har skrivit upp dem sen tidigare. Vi kan börja med mitt nagellack. Förra gången så drog jag ett nagellack från Nails Inc. som heter Princess Square. Som ser så här. Och jag har använt det här ganska mycket. Jag har det på naglarna just nu. Det här är ju ett nagellack som sitter ovanligt bra på mig. Och då menar jag att det sitter i 2 dagar istället för 1 dag. Det låter helt sjukt, men så är det med mina naglar. Så att jag gillar ju att det sitter så bra. Men färgen tycker jag är uttråkig. Det här är inte alls min. Jag tycker att det ser ut som jag inte har några naglar. Det ser ut som min hudfärg ungefär. Men jag tror att det här blir bättre på sommaren när jag är lite brunare. För då blir det lite större kontraster. Så jag kommer definitivt att spara det. Just bara för att också det satt så himla bra. Skulle jag kunna ge bort det. Om det satt dåligt och var ful färg så hade jag kunnat ge bort det till någon. För den är nästan full. Även om jag använt det ganska mycket. Det är ganska tjockt. Så att är man duktig på att måla naglarna så räcker det nästan med ett lager. Vilket jag inte är. Så jag målar alltid 2. Bara för att det blir lite ojämnt annars. Den här gången så drog jag ett nytt nagellack från Claudia. Och jag sa i den engelska videon att det här är sån här, så svårt att hitta ord ibland. Det här är sån här havsfärg. Och så tittade jag vad det heter. Det heter Ocean Deep. Och det här är ju inte alls en färg som passar kanske på vintern. Men det skiter jag i. För jag tycker inte naglarna spelar så stor roll. Precis sa jag nyss att andra inte passade. Men det här är i alla fall lite färgglatt. Så att jag ska testa och se om det här funkar bra. Eller om det nu har blivit något fel på det. Och så vidare. Det var det. Sen så har jag också plockat ut en ny ögonskugga. Och jag hade tidigare 2 ögonskuggor som jag jobbade på. Båda var från NYX. Och det är de här Prismatic Eyeshadows. Den ena heter Frostbite och den andra heter Jaded. Och Jaded är den här skogsgröna som jag vill kalla den. Jag älskar de här färgerna. Och jag har använt den. Jag har inte gjort liksom en hel look kring ögonskuggan. Utan jag bara använt det i underfransraden. För att jag har inte känt för det helt enkelt. Sen så hade jag några andra ögonskuggor jag skulle jobba på. Så att jag kommer stoppa tillbaka det här i någon låda. Och fortsätta använda den en annan gång. Men jag är nöjd och glad med det. Den andra har jag haft sedan början av det här projektet. Det är en liksom rosa, blå, vit ögonskugga. Som jag kommer fortsätta jobba på och försöka nå botten på något sätt. Jag har kommit en bit. Jag vet inte hur grunda de här är faktiskt. Så jag fortsätter. Jag sa det att ifall jag får någon konkurrerande färg när jag drar en ny ögonskugga så kommer jag lägga tillbaka den. Man skulle kunna säga att jag faktiskt fick en konkurrerande färg. Men jag kommer jobba på dem i alla fall för att den här är ljus men det är inte alls samma. Art Deco är det här och den heter Sunshine Eyeshadow. Kanske i färgen 26, jag vet inte riktigt. Jag har swatchat dem här ute i kanten. Frostbites, det är väldigt svårt att se. Den är ju lite rosa, blåaktig. Och den andra Art Deco är där. Så jag kan säkert använda båda på något sätt, det tror jag. Det var det. Sen så hade jag ju från förra gången ett läppstift från Isadora. Är det inte alls utan det är från Kix. Det ser ut så här och det är det som jag har på mina läppar idag. Så, och jag swatchade det längst ut där. Och när jag skulle dra en ny, den här tycker jag jättemycket om. Både i färg, i liksom konsistens och allting. Den känns jättebra. Så den kommer jag bara lägga tillbaka i min låda. Och så drog jag en ny. Och det var från Milani. Och den heter Orangina. Och det är den där orangea. Och jag var tvungen att lägga tillbaka den. Jag kan inte använda den nu på vintern. För då skulle jag se ut som en tokig
typ. Och det har jag ingen lust med. Så jag drog faktiskt en ny. Jag vet inte om det var mycket bättre, men jag tror det. Hailey Baldwin någonting. Den här fick vi i en box alldeles nyligen. Det är i färgen beige. Den har jag målat bredvid där. Jag tror att det här är ett liquid lipstick. Flytande läppstift heter det på svenska. Mm. Den fick vi ganska nyligen. Så att vi, jag ska väl se. Eller är det ett läppglans? Jag vet inte. Men jag får väl, jag får prova den och se. Och ser jag galen ut så kommer jag slänga den, tror jag. Om inte någon jag känner vill ha den kanske. Jag vet inte. De går ju inte att liksom göra, vad heter det, göra rena. Eftersom det är sådana man doppar. Okej. Okay. Sen vad det gäller kroppsprodukter så blev det ju lite rörigt förra gången. Jag drog ju, dels så drog jag den här. James Reid Gradual Tan H2O. Illuminating Tan Mist Body. Och den här drog jag ju i ansiktskategorin fast det är för kroppen. Den här har jag inte använt en enda gång. Jättedåligt av mig. Men jag tycker inte om sådana här produkter. Men jag ska ge den en chans till. Sen så drog jag även den här. Handy, Merci Handy Hand Cleansing Oil. Som ser ut så. Och jag har använt den här kanske 4 gånger. Jag glömde faktiskt bort den här. Den låg i min väska i en liten mindre väska. Som jag tappade helt bort att jag hade med den i det här. Så jag ska försöka använda den lite mer. Men jag använde den precis i början. Sen glömde jag bort. Sen så drog jag även förra gången en produkt från Rituals som heter Happy Buddha. Det är en Foaming Shower Gel Sensation. Den här är slut. Och jag gillar de här foaming. Det kommer ut och så blir det, växer det liksom i handen. Men jag gillar inte den här doften. Den doftar banan och typ oregano. Nej, jag kan inte säga vad det var för krydda. Men det är någon krydda och det passar inte ihop. Och konstig lukt. Så den är jag bara glad att ha provat. Jag skulle gärna pröva den i någon annan doft. Jag drog därför en ny. Även om jag har 2 så är det så speciella produkter. Jag vet ju inte ens om jag kommer använda den ena, men jag ska försöka. Så jag drog en ny och det här är en body wash i doften Ginger Lily från Molton Brown. Så den ska bli kul att prova. Det var kroppsprodukterna. Sen så hade jag ansiktsprodukter och då hade jag en ögonkräm som var med mig från första gången och den är äntligen slut. Jag berättade förra gången att jag inte alls gillar den här The Organic Pharmacy Lip and Eye Cream och till läpparna går det inte alls att använda. Jag var där någonstans förra gången och där uppe förra gången tror jag. Det är svårt att se när den är vit. Men jag har använt den på ögonen både morgon och kväll bara för att bli av med den. Så nu är den äntligen slut och jag tänker inte klippa upp den eller någonting sånt utan det får vara så. Jag drog också en ny sak förra gången och det var Oskia London Renaissance Mask som ser ut så. Och då drog jag ju faktiskt 3 saker då eftersom jag trodde att den där Gradual Tan, den som låg i fel låda. Den här har jag använt 4 gånger tror jag och jag tror att det är ungefär 2 gånger kvar. Den här känns rätt så bra så jag vet inte om jag ser någon större skillnad. Den är jättedyr har jag sett. Och doftar lite speciellt, lite starkt konstigt. Men till nästa gång så borde den här vara slut om inget oväntat inträffar. Och eftersom jag bara har 1 kvar i den kategorin så drog jag 1 till. Och det var Hydroactive HA Plus någonting. Lite 17 vad var det här för märke? Jag blir lite osäker och det är pytteliten text, jag ser inte. Men det är den här. Det är en dagkräm i alla fall. Så den ska jag jobba på. Det var det. Jag måste titta innantill här så jag är med vad jag har dragit och gjort slut på. Den här hade jag i hårkategorin. Cleansing Conditioner Co-Wash från Elgon. Deli Wash Hair Care. Jag vet inte riktigt vad det heter. Det här är ju då ett balsam. Rengörande balsam. Och har man torrt hår och framförallt torr hårbotten så tror jag den här är jättebra. Jag gillar konsistensen. Jag tycker den är jätteskön. Men den passar inte alls mitt hår. För jag blir liksom, jag har fett hår och jag har extensions. Jag har allt möjligt. Så det går inte egentligen. Så jag har använt den. Jag kan inte använda den i hårbotten för då får jag ännu fetare hår. Men jag tror faktiskt att jag kan rekommendera den här och prova den här om man har torrt hår.
Den är slut i alla fall. Så det är jag hemskt glad för. För det var ingen produkt som jag ville ha. Och så drog jag då en ny sak som är från Redken. No Blow Dry. Airy Cream. Så det här måste ju vara någon kräm som man har efter att man har duschat. Jag måste läsa på lite mer av den. Jag tror inte 17 var den kommer ifrån. Jag funderar på om jag har provat den någon gång. Det känns inte så. Vi får se om den har kommit i någon låda. Jag kanske provat den en gång eller så. Jag vet inte. Men den ska jag i alla fall jobba på. Jag hetsade igenom lite. För förra gången blev det så rörigt när jag skulle filma med handen. Jag såg att det blev så himla stökigt. Så jag försöker vara lite mer koncentrerad och fokuserad denna gång. Vad det gäller sminkkategorin. Jag har ju liksom en sån här... Förlåt. En sån här låda som är lite blandad kompott av typ smink och lite annat krafs. Från första början så drog jag den här Gimme Brow från Benefit. Ett ögonbrynsgelé som är lite för mörk för mig. Den här använder jag till och från. Inte hela tiden för att ibland så känner jag bara att jag vill ha en genomskinlig. Men den funkar fortfarande så den jobbar jag vidare på. Jag drog även en nagelolja förra gången. Så det ligger lite så här blandat. Och den här har jag faktiskt använt en hel del. Jag gjorde aldrig något märke men jag var väl någonstans här uppe. Och ni ser att jag har liksom jobbat på den. Så det är jag glad för jag är dålig på att göra sånt. Och den här kommer ju inte vara slut i nästa gång. Kanske nästa. Men jag jobbar vidare på den. Men jag gjorde ändå så att jag drog en ny sak. För jag tyckte det var lite tråkigt med de där två. Men då var jag noga med att känna att det var någonting litet. Och då fick jag den här Art Deco Long Lasting Foundation Oil Free i färgen 10. Jag har ingen aning vad, om den här färgen passar mig eller inte. Men det är bara en liten sån här provförpackning. Och den här har jag provat förut men jag kommer inte exakt ihåg vad jag tyckte om den faktiskt. Mm. Har vi någon kategori kvar? Eller var det allt? Det var allt. Vad bra, då var det klart. Har ni någon synpunkt eller någon åsikt eller har ni provat någon av de här produkterna så skriv gärna det här nedanför. Vi ses förhoppningsvis i någon annan video. Ha det så jättebra. Hej då!